Nu ska vi börja om sannolikheter. Och sannolikhet handlar alltså om en händelse ska inträffa eller inte ska inträffa. Idag är det söndag. Och sannolikheten att det ska bli måndag efter det är ju faktiskt 100%. Och om vi ställer oss frågan, kommer det regna imorgon? Jag har ingen aning faktiskt. Och då eventuellt kanske cirka 50% eller 0,5. Kommer jag försova mig imorgon? Jag försover mig extremt sällan. Mycket osannolikt. Alltså 0,01 eller 1% chans att jag försover mig imorgon. När man räknar ut den här sannolikheten så är sannolikheten för att en viss händelse ska inträffa är antalet gynnsamma händelser och antalet möjliga händelser. Och om jag lägger ut tärningar här. 1, 2, 3, 4, 5 och en 6. Så är ju faktiskt det här att om jag nu skulle slå en tärning så finns det ju, om jag vill till exempel slå en 6 så är det ju en chans att jag slår en 6 av 6 stycken. Jag kan ju lika gärna få en 2, det är också samma chans, 1 på 6. Jag kan ju lika gärna få en 4, det är också samma chans, 1 på 6. Nu slår jag. Jag fick alltså en 2. Och då är det en möjlighet av 6 möjliga. Och om jag nu ska slå en gång till så är det faktiskt lika stor chans att jag ska få en 2 igen som jag ska få en 5. Chansen att få en 2 har ju inte minskat eller ökat. Jag fick en 3 den här gången. Så chansen att man ska slå en 3 på ett slag är till exempel 1 på 6. Sen så måste vi veta också ibland om vi ska slå till exempel hur stor chans att jag slår och det blir ett jämnt tal. De jämna tärningarna, det är ju alltså om man får en 2, man får en 4 eller man får en 6. Det här är ju jämna och det här är ju udda. Kan du inte det så måste du lära dig att det här är jämna och det är udda. Och om jag slår nu så är det ju så att det är lika stor chans att få ett jämnt tärningstal som ett udda. Alltså det är 3 där uppe av 6 möjliga att jag får ett jämnt tal. Och det ser ni här, man kan förkorta till 1 av 2. Alltså 50% chans att jag slår en jämn siffra. Nu fick jag faktiskt 1. Jag fick en udda. Och det är också lika mycket. Det är 1 på 2. Chansen att jag får ett udda. Jag ställer de här tillbaka igen. Hur stor chans är det nu att jag slår minst en 5? Och minst en 5, det är alltså minst en 5 eller 6. Eller hur? Och då tittar jag på hur stor chans är att jag får det. Jo, 2 stycken möjligheter av 6 stycken. Och då kan jag också se att det är faktiskt en 1/3 chans att jag slår minst en 5. Och då är det också att jag kan slå en 6. Jag slår. Jag fick en 1. Om jag skulle nu slå egentligen sannolikhet så skulle jag få på 3 slag. Det blev en 1 till. På 3 slag så skulle jag egentligen kunna få en 5 eller 6. Där fick jag 5. Men detta kunde lika gärna blivit en 4 igen. Men ofta, om man ska säga sannolikheten är att en chans på 3 att jag skulle ha fått minst en 5. Vi ska lära oss kortleken. Det finns, om
man inte är bekant med kortleken så finns det hjärter. Det finns rutor och det finns klöver och det finns spader. Det är 52 kort i en kortlek. Alltså 52 kort. Och det finns 13 hjärter. Och det finns 13 spader. Och så vidare. Det finns 13 klöver och det finns 13 rutor. Då ska vi fråga oss. Hur stor chans är det att kortet är en klöver? Av alla de här korten, alltså 52 kort, de ligger tjusigt i ordning nu. Och i det här kapitlet så är SD alltså det högsta kortet, det är inte 1. Utan det är 14. Hur stor chans är det att kortet jag ska dra är en klöver? Jo, den är ju faktiskt 13 av 52. För det finns 13 klöver i kortleken av sammanlagt 52 kort. Och vi kan också göra så här att vi kan bli också 1/4. Så stor chans är det. Och det får vi ut genom att vi tar sannolikheten. Antalet gynnsamma kort, alltså 13 stycken, av totala antalet kort 52. Och det kan vi förkorta till 1/4 också. Kan man fråga sig sen hur stor är chansen att kortet är hjärter S? Här har vi hjärter S. Det finns bara ett hjärter S i kortleken. Så då är det en möjlighet av, hur många hade vi nu? Jo, 52 stycken. Så chansen att få, just om jag drar ur den här kortleken, är chansen att jag skulle få hjärter S. En chans på 52. Då kan man fråga sig också, hur stor är chansen att kortet är svart? Vi har ju, som ni ser, vi har ju alltså 26 svarta kort och vi har 26 röda kort. Och då har vi alltså 26 möjligheter på 52. Det ser vi också att det är lika mycket som en halv. Alltså en möjlighet på 2 att jag drar ett svart kort ur kortleken, eftersom varannan, alltså 50% är svart och 50% är rött. Men det här måste ni veta att det är hjärter och det är spader, klöver och rutor. Sen har vi 2:or, vi har 3:or, 4:or, 5:or, 6:or, 7:or, 8:or, 9:or, 10. Och sen kommer knäkten som är alltså värd 11. Vi har damen som är värd 12. Och vi har kungen som är värd 13. Och sen har vi S som kan räknas som 14. Kan ni inte det så får ni försöka träna in det.